och välkomna till en ny vlogg. Nu har jag tagit en liten promenad här ner till garaget. Jag ser Viktor här, sin BMW där i alla fall. Jag tänkte först och främst hämta elskoten som jag har. Den ska jag visa för er första gången nu. Ni har aldrig sett den förut. Men innan det så, eller jag kan ju visa den samtidigt, men jag tänkte ta en cabtur för det är så jävla gött väder också. Så jag ska bara chilla lite tänkte jag, inte göra något speciellt. Ja. Ta en titt på alla bilar som står här. Nej, det blir inget speciellt. Den här vloggen, vi ska åka runt lite, tänkte jag ta lite GoPro shots i cabben och sen så får ni åka med på elskoten hem då. Den har ju stått här nere. Jag tog den en gång ner när jag skulle fixa Saaben eller någonting. Tog jag den och så har jag inte kört tillbaka den hem bara. Det passar ju bra att dra ner och göra det. Men jag tänker att vi öppnar upp garaget för att köra ut BMW:n. Det börjar ändå mörkna snabbt nu. Det är ju inget kul. Vi får se att det går då. Lite sugen på att fixa i ordning sin då, men det... Nej. Jag måste prioritera, ha en prioriteringslista på vad som ska bli färdigt innan jag börjar med någonting annat. Och det är med basta. Ljusfest på gång i Åmål också. Jag ser det lite marschaller ute. Det börjar väl idag och är tills på lördag. Och på lördag ska det vara någon slags bilcruising i stan då. Så man ska dekorera bilen med massa ljus. Får väl se om jag hinner med den. Det ska jag väl kunna göra. Om jag åker med, får se.
kommer inte bli så mycket ljus i så fall. Jag har inget liggandes just nu. Men det var mysigt att komma ut på en liten kvällsrunda tycker jag. Köra runt Örnäs här som vi drog med moppen. Det var en god liten tur. Komma ut lite grann. Ja, nu har ni fått åka med i cabben också. Det är ju, skulle vilja ha något stativ, någon hängare som man kan sätta fast i bilen och typ bara köra runt. Det är lite jobbigt att hålla. Jag håller i ett stativ här nu. Det är lite jobbigt att växla ibland. Lexus skulle det gå bra dock. Men andra bilar så är det, kan det vara skönt att ha något som håller fast den. Nu ska vi i alla fall köra in cabben och ut med elskotern. Ja, vi får se om det här syns något bra, jag vet inte. Men här är den i alla fall. Skotern. Vad är det? 1000 watt. Klarar man en 2 mil eller någonting tror jag. Går i 20-30 beroende på sträckan. Ni ser det börjar redan bli mörkt nu. Det kanske finns någon inställning på den här GoPro'n som man kan se lite bättre kanske. Men tänkte vi skulle dra hemåt i alla fall. Det är väldigt bekvämt med el också. Den
finns det ju två lägen på den. Ett campingläge och sen det här läget då, som det går lite snabbare. Och det är ju märkbar skillnad. Ja, jag drar väl mig hemåt så får ni väl se lite småsnuttar på vägen hem. Den här vägen har jag ju sett 1000 gånger om. Så ja, vi ses i en annan vlogg. Hejdå!